Jag tror ingen människa väljer det onda, utan jag tror att alla människor tror på det. Till och med Adolf Hitler trodde ganska på det, hans stora idé så att säga. Jag tror Anders Behring Breivik tror på sin stora idé. Och frågan är hur vi ska undvika, hur vi ska undvika att den typen av människotyper får stort inflytande. Det tror jag är den stora, stora frågan. Och det spännande just när det gäller Anders Behring Breivik. Breivik så var jag precis den frågan som Ibsen ställde när han skrev Peer Gynt. Hur ska man undvika människor som Peer Gynt? Att de får stå ett stort inflytande. Och i många, många drag så påminner de här kommande Hitler, Stalin och det är mer Anders Behring Breivik kanske på en annan nivå i konsekvens och förmåga. Men också under andra sociala omständigheter. Jag har alltid funderat över om han har varit kvissling eller om han har varit motståndsman. Och jag är inte så jävla säker faktiskt. Han har en ganska klassisk uppväxt för att skapa problem. Men frånvarande pappa eller många andra haft en alkoholiserad farsa var frånvarande av det skälet. Men det gäller inte hans fall. Och det andra är att han haft en mamma som verkar jävligt flyktig och borta och verkar tro på honom i alla avseenden. Och det är ju nästan en kopia på Åse i Peer Gynt. Och Ibsen ställer just frågan, alltså undviker man sådana människor som Peer Gynt? Som alltså som beredd att göra sådana saker som de gjorde. Alltså hela synen på kvinnan. Exempelvis han hade Solveig som en trolovade, men han liksom hade kvinnor en massa och en del så fick han väl ligga med andra våldtog han väl, misstänker jag. Verkar så. Till slut var det ett erbjudande av trollen som säger att du har ju alla så att säga, uttryck och karaktärer som vi har. Det vill säga att du har inga känslor, du går dina egna vägar, du jobbar bara efter ditt eget ego. Va? Så att han erbjuds att gifta sig med trollkungens dotter, Dovregubben som man äter då på norska. Och då vänder man att göra lite grann, det gör ett snitt i ena ögat här, så att han även skulle se allt i världen som trollen, det vill säga rakt igenom, efter egen nytta, efter egen vinning. Men han tyckte ändå att han var lite mer än trollen, så han drar ju ur. Och där är ju den kända Grigs i Bergakungens dal då, när han flyr ut där och så vidare. Men nästa scen, då är han liksom, sitter han med folk som representerar Amerika och England, och det är folk då som. Och då när han säger då att jag tänker satsa på att bli kejsare i världen. Tidigare räckte det med att vara kejsare i Norge. Och vad säger Behring Breivik? Han säger också där att han skulle kunna bli statsminister. Och då ska han jobba ihop med turken. Det var det värsta som man kunde tänka sig då på den tiden. Dels var det islam och dels så skulle alla i västerlandet tycka synd om Grekland och jobba för dem då. Och sen skulle han då bli liksom, skulle han bli även profet efter Mohammed, det han trott. Den här oerhört grandiosa narcissismen delar de ju. Och jag menar, en Stalin, en Hitler, räkna upp dem. Alltså människor som sorterar in världen efter det som man vill uppnå och där man också avhumaniserar motståndarna på olika sätt och försöker utrota dem. Och det är väl likadant här så att säga. Det man kan säga så att säga, vad reser frågan om Anders Behring Breivik? Är det en ny människotyp som är på väg i en ny tappning som liknar de värsta under 1900-talet? Den frågan måste man faktiskt ställa. Och Ibsen gjorde det och drog vissa slutsatser av det. Han sa ja på den frågan. Och på slutet då så
när Peer Gynt kommer tillbaks där och ska ställas inför döden. Då möter han döden där i Knaper, vad fan, jag kommer inte ihåg vad han heter längre som han möter där. Och han sa då att du kommer inte ens passa in i helvetet eller i himlen. Utan det kommer vi bara koka ner till en liten helt obetydlig jävla metallbit och sen skickar vi det någonstans. Man måste ju skapa ett samhälle som där empatin sitter i högsätet. Och där man bekämpar liksom avhumaniseringen av alla människor och motståndare. Och det gäller ju även om du tycker rätt om människor som du tycker på goda grunder är jävligt dåliga. Du kan ju inte avhumanisera Sverigedemokraterna heller.